Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för en skybase. Och det är inte vilken skybase som helst, utan det är med hjälp av itemet Magneto Power. Så att jag och Nubirik kör skybase med Magneto Powers i alla fall. Men gillar ni det jag gör så hoppas jag får gärna en tumme upp, subscribe på kanalen och använd gärna credit code kebab i shoppen om ni vill supporta mig. Och sen så har jag även släppt en ny merch. Ha det fett. Hej, och jag har släppt min nya hemsida kebab.se. Och just nu så gör jag en ganska nice grej. Det är att jag skriver autografer och lägger in en autograf till de 100 första beställningarna. Som en liten nice grej. Men det finns i alla fall på kebab.se. Är all merch framöver på. Men nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, vi har samlat här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är dags för en skybase. Vi har ju Noob-Erik med oss. Tjena Noob-Erik. Tjenare, tjenare. Du ser ju nice ut idag. Det är du också alltså. Ja, magnetodun. Ja. Vet du vad som händer när man sätter en minusmagnet mot en minusmagnet? Nej, berätta. De skjuts emot varandra, eller ifrån varandra. Intressant fakta alltså. Ja, men det finns inte magneter nu längre. Men på min tid fanns det. Men idag ska vi köra Skybase med Magnetus Power. Ja. Ja, kul va? Ja, jättekul. Så vi kör då? Ja, vi kör. Vänta, det är ju Magneto Power. Kolla. Vänta heller. Alla Peter åker runt med Magneto. Det här Magneto är ett riktigt noobskin. Ja, det är det alltså. Hur är tanken nu då? Tanken nu är att vi ska vara som du. Och då landar vi där. För där kan du köpa Magnetus Power, okej? Okay? Du kan ju hitta den också. Så. Oh, du är smart du, Nubek. Fan, du är klipsk. Du måste vara klassens snabbaste jag går inte inom klassen. Ejo. Har du slutat i klassen? Ja. Just det, du är för gammal nu. Ja. Jag tar på mig Nubek nu allihopa. Han går inte skolan länge. Alla är här nere vid Magge. Okay. Jag är också här. Alla har ett HP. Fan är han. Det är slutsålt. Där han. Akta, ner i rummet här, akta! Men wow, han slår igenom allt med handskar. Japp. Det var det. Nubirik, han är kung. Han är kungen, för han är kung. Allihopa, vet ni någon mer kunglig än Nubirik eller? Enoch. Vad är du? Hallå? Tillbaka. Var du tillbaka? Du... Men det ringde. Ringde? Ja, i telefonen. Wow, vem var det då? Var det Rapunzel? Nej, det var min mamma som ringde. Wow, mamma! Aj, jo, ja. Det var ju ännu bättre ju. Jaha. Ja, då kanske hon berättade att hon kommer hem med mat eller någonting till dig. Ja, hon skulle köpa på McDonalds. Ja, kolla, jag visste det. Jag sa ju det att det skulle vara ännu bättre. Så du ska få McDonken sen? Ja, såklart. Så vad tar du där då? Ja, jag vet inte. Hur då? Jag tar det som jag känner för. Det är mycket flex här av Nubirik nu. Vadå flex? Jag säger ju bara så jag sa. Det är du som flexar. Ändå. Ibland undrar jag om jag kör själv. Alltså du försöker flexa lite med mina kills här. Kolla, spela med pelaren. Det är en Magneto kvar. En Magneto, jag har typ ingen guld, har du? Du har fullt i guld, jag ser din stream. Ejo! Jag tänker du kan väl lägga offra dig. Ja, du har 100 guld mer men jag har bara 4900. Köp du det. Ja, men jag behöver ju mitt guld för att... Då, varsågod. Nej, men ska du spränga? Ja, jag måste ju visa vilken Magneto som bestämmer. Vad gör vi nu då? Ja, min mark är folk för vi ska ta dem. Ja, det är väl klart. Ejo, handskarna, det är ju fusk. Va, vi har inte börjat byggt någonting än. Jo, jag bygger här ju. Alla vet ju vem som har fuskat tidigare. Nej, jag fuskar aldrig. Ingen kommer glömma det. Någon sån la i redeploy perken och... Ska vi hoppa ut och bomba dem med vår såna? Men jag har ingen sån. Va? Ja, det var ju bara en som man kunde köpa. Komma då. En kvar. Men chilla. Jag kan sola de här. Ja, vad bra då. Den där magnetoskiten är ju trash. Han är på mig. Chilla. Vi dör varandra. Han är till höger. Nej, det är mitt enda skydd. Oh, men wow, där var det. Visste inte jag att han var. Nej, kan du ta höger vänster då? Höger är där tummen sitter till vänster. Han ressar nu. Nej, det är han inte. Han sitter och han pikar, han håller vinkel. Jag tror han ressar helt där. Nej, jag såg han. Det gjorde han inte. Jo, nu är båda uppe. Nu ja, för att du inte kunde edita. Ja, men du låg ju i vägen. Mitt med. Jaha, oj, ta. Vill du ha sprut? Visst. Mina bollar. Hey, yo! Haha. Jag ser dem på taket. Han har ett HP. Akta andra. Och, vad är han andra? Han är här inne. Akta Kebbe. Här. Nej, snudde du han.
fan, vilken... Då snodde jag hjälpte dig. Hjälpte? Är det filmad? Det var dagens skämt. Han träffade inte ens mig. Nej, men du hjälpte mig. Ja. Ja, nej, men du hjälpte mig faktiskt. Ja, jag drar in. Ah, folk har blivit taggad. Någon sköt mig, så jag måste hit tillbaka och hila. Han kommer på mig. Knock. Ja. Så att han har magneto då. Nej, men han har myffig shotgun. Och du, till mig? Nej, till mig. Nej, det är min. Nej, jag dödade han helt själv. Nej, jag snipar han. Nej, dina drömmar. Oh, 131 på en. Där sweats han är. Akta rygg. Han dog sin teammates kort och drog. 131 igen. Såg. Ser du det? Men jag såg nu att han blev taggad. Alltså ingen av dem kommer ju ha Magnetus handska. Kan jag köpa det av någon? Nej, just det, vi dödade han och den var slut. Fan. Allt hänger på dig, du måste hitta dem. Ja. Men det är klart att vi inte hittar det här, vi går ju runt i gräsplätt. Någon köper mig bakom. Wow, de har bra aim, just det, de har... Ja, men jag drar mot Reckless och kollar då. 131, jag har snipat 3 pers, ingen dör. Du är helt själv så du vet. De vågar inte gå på Kebbe den stora ändå. Nej, det är bra det. Ändå på mig, han är i min... Du, chilla, jag är på väg. Nej, jag behöver hjälp. Du, jag skyndar mig allt jag kan. Du behöver komma ASAP. Du, jag har inga handskar kvar, chilla. Jag är typ i det nu, jag dittar ner dig. Död, rakt facet. Erik! Erik! Nu har vi så bra nät. Fy fan alltså, det där. Har du inga handskar fortfarande? Jo, jag har handskar, eller jag är inte magneto, nej. Men du skämtar, har du inga magneto? Vi måste börja bygga nu. Hur får jag dem ens? Skit i dem då. Ska jag skita i dem? Ja, men du, om du inte har någon så är det ju kört. Ja, men hur ska jag överleva då? Ja, du får överleva på buskar och bär. Wow. Jag börjar bygga här, okej? Okay? Gör det. Alltså, hur ska jag komma upp här sen, tänkte jag. Det här var lite dumt. Alla är nybörjar misstag. Eller ja, men jag är bara så. Kom igen då, Magneto. Alltså, jag får panik. Mats? Ja, Mats har jag bra i. En under mig. Då skjuter han ner dig? Ja. Nej, du skojar. Ja, han är på mig. 2 pass. 2 Magnetus. Har de Magneto? Ja. Då dödar vi dem, skojar det. Ja, ta dem då. Vi måste ta dem. Pusha. Knock. Nice! Han har Magneto, han är knockad. Vad är hans mate då? Han skjuter. Vad är han? Det dog hans teammate här, jag tar upp hans magneto och jag har magneto nu. Men alltså, jag har ingen aning vad han är. Han lär gå upp sitt mates kort och då lär de ju se oss. Ja, jag ser han. Kolla på oss. Ja, han tittar rätt ut på oss. Ja, vi är döda. Ja, han skjuter. Jag skjuter på honom. Jag måste hila med. Ja, men vad är han? Ja, han försöker breaka. Ja, jag går. Det kommer till i stormen. Jag blir pushad i storm. Nej, fel bind. Jag behöver hjälp. Jag har en på mig. Jag är död. Han står AFK på mig, ta han. Har du healing? Nej, ingenting. Nice. Jag är död nu. Ja. Bye bye Nubrik. Ja. Bye bye. Varför kom det så många dit? Jag fattar ingenting. Du är längst ner Nuben, Erik. Tack. Han säljer bara ett par handskar då. Wow, är det därför? Det vet du det är då. Nock, därför jag köpte ett par handskar i salen. De springer ta med en rustning. Alltså man hör ju hela hans steg. Jag har det. Crack. Yes, box. Han hoppar ner här. Crack. Ännu mer crack. Död. Så vi har ett par handskar nu då? Ja. Alla döda. De är inte döda. Men ska vi döda honom? En på mig. Kebbe. Jag har inga tjocka skott kvar. Jag kommer till. Nock. Han har ett HP för fan! Nu börjar jag ta han. Han har exakt ett HP, du kan fisa på han. Han kommer ner, han sprutar. Jag behöver minis. 80 shield på en. Ah, berra. 106, wow. Vi tradar alltså. Han kommer nu. Han nuggar. Inga skott, wow. Jag har inga skott, har du shotgun skott? Ja, jag har. Han går för S. Ta shotgun skott, du fick din finish. Nu har jag 0 mats exakt. Jag har mats. Han kommer över dig. Han handskar. Vänta. Han drar. Snyggt, oh my god. God! Nu ska vi hitta en ny handske igen. Dra i rig då. Shockwavea dit. Nej, du shockwavea andra hållet. Va? Nej, ta mig bara någonstans. Vad ska jag ta dig då? Handska! Du kommer dö snart. Dö? Ja, du har ingen way till. Ligger väl här uppe eller? Jag vet inte, du får skynda dig. Nej, då gör vi så här. Alltså du är lite seg känner jag. Vem är seg?
Ja, du är lite sörlig alltså. Erik är tillbaka, Erik är tillbaka. Erik är tillbaka. Allihopa hype, allihopa hype. Det är hype för Nubirik is back. Nubirik is back. Kepi carry, kepi carry, kepi carry, kepi carry, kepi carry. What the hell var det där? Någon gubbe som gick och sen försvann han bara. Det är Halloween. Oh, jag fick kill! Va? Jag fick en kill! Hur då? Nej, jag vet inte. What the hell? Nu kör vi här då, Nubirik. Provisionen här nu så är det ju rip. Yes! Perfekt. Bästa zonen vi kan få. Ja, nice. Hoppa ner. Det är farmar det sista, Nubirik. Det är dags för dig, grupp. Jag är på väg upp. Det har kommit upp två, när som helst. Ja, du behöver bygga inåt. Byggs upp och in. Du, jag har inte ens kommit upp än till toppen. Använder du sprint? Ja. Nej, det här är kört. Nu är jag uppe. Men Nubirik. Behöver gå in. Ah, oh, shit. Nej, jag kommer dö. Nej. Jo. Vi ska jättelångt, Kebbe. Nej, jag kommer dö. Nu har jag också storm. Jag måste poppa. Jag dör nu. Nej, jag hade ett HP. Alltså, vi kommer dö nu. Borde vi droppa ner, eller? Klart som fan, vi ska droppa ner. Vi är snabbare än stormen, va? Det är det jag inte vet. Oh. Jag får när jag storm sitter så dör. Jag är snabbare än, va? Nu har jag ingen mer healing. Ska jag droppa ner, eller? För jag kommer dö. Och dö vad? Av storm. Men du är väl innanför stormen? Nej, den är jättemycket snabbare än mig. Nu är jag storm, nu dör jag. Jag storm sickness. Nu dog jag. Nej, nu Nubirik! Sa ju det. Du hade ett jobb! Va? Vadå ett jobb? Så har jag slösat alla mina mats. Stormen var ju snabbare än mig. Du får ju sprinta och glida och sånt. Det var exakt det jag gjorde. Jag liksom bygger och... Åh, inga mats. Rädda dig. Det här är helt sjukt, Nubirik. Du hade ett jobb. Vadå? Alltså, jag fattar inte. Jag hann alltså bygga upp hela basen. Gå ner och farma om. Och på något sätt lyckas överleva också. Och bygga med alla mina mats. Du gjorde ingenting. Jag gick och letade healing och sen... Jo, jag byggde hela vägen upp där sen. Raka sträckan. Det enda du gjorde var att bygga den lilla raka sträckan. Det var typ 10 meter. Men sen kom stormen och då behövde jag heala. Ah, du gjorde ingenting, Nubirik. Ta mats. Det är du mot en duo. Han sätter dig. Nej. Skjut. Varför skjuter han inte? Varför kan du inte skjuta för? Nej, det står... Åh, oh, wow. Va? Det stod att den var disabled för att du satt i en motståndares bil. Alltså, Nubirik. Jag hade bara bandage och de milar så sakta. Och jag fattar inte hur du lyckades dö, alltså ärligt. Någon kommer bort mot dig. Varför ser inte jag någon? Jag ser den. Han är rätt över mig. Det kommer en till i luften, Kebbe. Det här är ju plebs deluxe. Det här är din lobby. Död. 3 kills bara sådär, alltså. Det gillar vi. Du får ju passa på att skina nu när de inte har vapen och hänger i luften. Nej, vad i helvete. Vad, det var kul. Ja, jättekul. Nej, jag fattar att du kunde fejla förra gamet. Nej, måste vi ta det där igen, eller? Stormen var snabbare än mig och så dog jag. Jag står en stycken. Med all vår mats. Ja, jag hade jättemycket mats. Ja, det är väl klart, för jag byggde hela Skybasen och gjorde allting. Nej, det där. Du byggde ju de 10 meterna upp. 10 meter, det var ju min 20 i alla fall. Okej, okay, 20 meter då? Eller kanske lite till. Nej, jag fattar inte du kunde dö för gamet. Alltså, jag... Oh my god, jag får panik. Ja, vi får ju gå in i zonen, annars dör du väl av den. Ja, men ska vi dra till Olympus och hämta mina handskar så vi kan börja bygga? Du kan köpa ett par. Nej, det var bara ett par. Jag har inte köpt. Men varför köper inte du då? Jaha. Men säg det då. Ja, men det sa jag. Ja, nu via. När vi var på väg att gå. Akta nu, stormen kommer så du inte dör. Ja, alltså. Oh my god. En här. Död. Alla de. 75 shield på en. En kommer upp. Är det du som är uppe? De här är inte ens bra. Åh, det är fan i min box! Kebbe. Vi kan komma ner och reviva. Död. Oh. Kebbe är lite noobig här. Alltså, hur dör han av plebs? För du ska hålla på med dina jäkla handskar. Jag gjorde en sån här. En riktig så här sneaky peeky like. Ja, vem är det du som hoppar in med handskar? Nej, skyll inte det där på mig. Alltså, du får stå för ditt misstag när du dog. Akta dig för stormen bara. Ja, jag har fullt sten och jag har byggt klart allt. Jag är klar. Så, är du nöjd nu? Det är inte max height här. Jo, jag är på max height. Du kan ju bygga från huvudet ju. Men jag har redan byggt upp hit nu och det här är max height. Men då kan man inte bygga från huvudet? Nej. Jo, man kan väl. Nej, för det här är max height. Men huvudet är högre upp. Alltså, Kebbe, jag är ju på max height redan. Nej, jag tror inte på detta. Nej, gör det du känner för då. Jag vet att jag har rätt. Vad är det när jag har rätt? Nej, du hade ett jobb. Vadå? Det är exakt samma. Nej, jag tror inte det. Fan, det är inte bra. Vi har ju zonen typ. Ja, det är inte bra. Nej. Nej, det är inte bra. Nej, okej, visst. Vi är Gucci här. Så länge du inte drar stormen. Vi alla vet vem det är som drar stormen.
Nej, vänta nu här, vi gör så här. Va? Nej, men du kan inte edita ner trapp. Alltså Kebbe, oh my god, vad du slösar med. Nej, kom här nu, det är dåligt, upp här istället. Det där är ju ännu sämre här. Oh my god. Jag hade ett jobb att bygga upp en skybase och så edita Kebbe ner den. Så, här kör vi, här är bättre. Det är lite mer diskret att bygga ut härifrån än att du har liksom gjort en pinne rätt ute i luften där. Men ingen kommer ju bry sig. Alltså, ingen ser det här. Säg upp din sköld då. Vänta, va? Jag kan skjuta ner dig. Det var ganska kul. Hoppas du dör nu. Nu kommer stormen, Kebbe, så du inte dör. Nej, var inte toxic nu. Nu får du bygga in. Alltså, ens vapen blev skitkul. Kolla dina vapen. Ja, jättekula. Men ditt vapen är ju lila. Ja, inte för mig. Nej, för mig är det skitkult. Okej, bygg nu. Visa nu hur diskret det ska vara. Oj, det var diskret. Alltså Kebbe, alltså Kebbe, oh my god. Så, upp där, upp där. Jag visste att du behövde bygga en trappa. Ja men, jag tror du skulle locka mig där. Såklart du behövde bygga en trappa upp. Ja men. Så ja, nu är vi uppe i vår skybase. Now we're talking. Och sen när vi hoppar ner på någon så ska vi glida luften och bara. Du kanske skulle börja bygga in nu så du inte dör. Nej. Jag tänker fan att slösa mina masken så dör du. Jag editar så bygger du. Ska jag bygga nu eller? Ja, kan vi inte gå upp som vägg? Nej, det tar, vi är för långt ifrån, det kommer ta tid. Vänta, slika stormen, vi är ju snabbare än den ju. Reboot under oss. Wow, Nubik. Stormen är skitsnabb, vi har meds. Vi kan gå i stormen, det gör inget. Jag måste väl bygga lite mer vänster väl? Ja. Nej, fan, det här blir för jobbigt för hjärnan. Jag älskar, din tanke var att du började sådär och sen nu har du skitit i det och editat. Nej, jag fortsätter, men det är lite jobbigt att tänka ibland. Bygg med trä här bak är tips. Så vi har metall i slutet. Ja men. Det är tips. Men där är ju i slutet. Nu tar vi det jäkligt lugnt här. Oj, vi hade diskreta edits. Det där kommer hjälpa mycket tror jag. Ja, det hjälper mycket. Oh my god, vad vi ska långt. Ja. Har vi mäts detta? Ja, 400 trä och 300 metall. Ska vi börja springa nu eller? För 10 sekunder. Vi springer nu. Ja, så det är inte där och storm. Man vet ju hur du är. Är vi snabbare än stormen eller? Ja. Så jag kan chilla ner lite då? Ja, lite. Pyttelite. Oh, det här är bra. Det här är bra, eller? Ja, det här. Det här är Gucci. Kan du bygga med metall? Sten menar jag. Trä. Jag har ingen sten. Trä. Du bara springer. Ja, det är chill. Det är chill. Du var för seg. Vi kan snicka stormen lite. Den tar bara två. Jag har ingen medkit. Ja, men jag har medkit. Hur många? Två. Ett varsitt. Ja, nu får du bygga då. Bygg nu, bygg nu. Ja. Oh god, vilken... Det här är den rakaste skybase jag har. Det är bara en rakt streck. Nu ska vi rakt streck. Kolla nu. Vi ska hit och nu dit. Akta nu. Alltså, jag har bara 500 metall kvar. Jag har 300 metall. Ja, men vad har du mer? 250 trä. Och mer? Ingenting mer. Ja, oh, really? Jag har noll sten. Ja, du får bygga. Aha. Där är de. Ja. Rätt framför oss, dit vi ska. De boxar där. Oh, de är i fight. Det här är bra. Tänk sig i slutet när vi trillar ner. Bara... Fatta så vinner vi när vi gör så. Ska jag kanske bygga metall eller? Ja, du kan bygga med vad du vill. Se till när jag ska ändra bara. Du kan köra slut på träet. Ja. Alltså, har vi mäts till detta är ju frågan. Det är fan frågan. Eller? Ja, edita du. Jag backar så inte du råkar göra. Edita bara. Ja, men vi ska väl svänga höger. Höger? Eller? Ja, ditåt. Vi ska väl inte rakt fram. Tror jag då. Jag har bara 300 metall kvar. Är det all mäts? Ja. Oh my god. Jebbe, oh, där är bra, där är bra. Oh. Ser du, vi är exakt i cirkeln. Oh, de undrar oss. Ja, det är fyra lag kvar så. Oh, de var fight. Jäklar vad fight de var. Fan, nu är det ju handsweat. Så här länge har man inte varit uppe i en skybase sedan 1900 före sig. Nej, det här är sjukt. Okej, jag har 500 metall. Hur mycket har du? 300 metall. För vi har 800 meter kvar. Det går att jobba med, eller? Det går alltså. Vi kan slänga stenar på dem. Nej, det är tre lag där nere. De har fight. Vi ska inte slänga någonting just nu. Är vi inne här? Vi vinner. Och det här är bra. Vi ska tillbaka på vår gamla. Nej, inte riktigt väl. Jo, kolla. Det är nästa zon, vår gamla skybase. Ser du? Vad fan ska vi? Vi ska på, dit, rakt fram. Det är vi mot en duo, Oh my god. Spring ett tag. Det är 2v2. Är du redo sen att bomba dem i luften eller? Ja, ja, ja. Jag skjuter ner, Är du med? Hoppa ner och skjut dem nu. Det tar vi dem. Vem skjuter vi? Ta någon bara. Åh, 90! Knock. Nice! Jag kommer ner. Han kommer där. Han är ingen vänt. Nej, du. Vi kan vi. Du har han. Ja, där! Så ja!
Magneto! Oh yeah buddy! Magneto power! Så ja, det är så vi rullar. Oh my god. Fan. Båda vi träffade samma kille i luften ner. Det var fett coolt. Det var faktiskt coolt. Det var coolt. Ja, här allihopa, då har vi Skybase med hjälp av Magnetus power. Fett nice. Se en etta på YouTube, en fet tumme upp, subscriba, använd kreditkort till Bye-Bye Toppen om ni vill supporta. Nu Berik, säg något klokt. Klokt vet jag inte, men det var kul. Vi vann i alla fall till slut. Ja, okej. Okay. Hej då. Hej då.